Vi ska i denna delen helt ägna oss åt appen Legimus. När man startar appen så hamnar man på en inloggningssida. Och i tidigare versioner var det säkert många som blev förbryllade eftersom det här enbart avser personer som läser taltidningar. Än så länge. Legimus-appen ska ju komma i ytterligare en version och då kommer det även att gälla personer som laddar ner talböcker, att man ska logga in här. Men än så länge, om man inte är taltidningsprenumerant, så väljer man att hoppa över och hamnar då i appens bokhylla där alla nedladdade böcker hamnar. Viktigt är då att komma ihåg att man ska klicka på knappen uppdatera om man precis har laddat ner en bok. Annars så ser man den inte i bokhyllan här. Och jag har ju inte laddat ner några böcker, så jag har de aktuella böckerna här. Som ni ser under titeln här, så finns då lite olika symboler, och om det då är ett sånt här dokumentsymbol, så betyder det att det är en talbok med text och ljud. Högtalaren där står ju för att det är ljud, och den här pil ner är att den är nedladdad. Tittar vi däremot på titeln De farliga drömmarnas år, så har ju den enbart en hörlur och att den är nedladdad. Det betyder alltså att det är en vanlig talbok med enbart ljud. Längst ner här så finns det olika flikar. Det finns en bland annat med egna filer. Det är där alla böckerna hamnar just i den här versionen. Lite oklart hur det blir när man i version 3 kan ladda ner direkt i appen. Om de kommer att hamna där eller om de kommer att hamna under böcker. Och sen så finns det då en flik för tidningar. Och det är alltså taltidningar. Högst upp i högra hörnet finns då det här kugghjulet som är för inställningar. Men den kommer man också åt när man har startat en bok, så att vi återkommer till inställningar. Jag tycker vi startar en bok här. Isfällan väljer jag. Som ni ser här då, så finns det en läsmarkering som följer med i uppläsningen och förflyttar sig i texten. Den här fungerar inte så där jättebra om man har den iPaden eller plattan i horisontellt läge, utan ska man ha en bra följning så ska man ha den i vertikalt läge. Framställd för användare av anpassade medier enligt 17 paragrafen upphovsrättslagen. Olaga spridning eller överföring beivras. Längst ner här så finns det lite navigationsknappar. Det finns ju en pil upp och en pil ner, och de är beroende på hur jag vill navigera i boken. Som ni ser där uppe så står det stycke eller mening, och det betyder alltså att jag har ställt in den nivån, att jag vill navigera på den nivån. Då kan jag alltså trycka pil höger. Talboken har 177 för att hoppa mening för mening. Och likadant då alltså med pil vänster, så kan jag hoppa en mening bakåt. Trycker jag på pil upp här till exempel, så ser ni att navigationsnivån ändras lite beroende på hur jag vill hoppa i boken.
Högst upp i höger här så finns det ju ett antal knappar. Om jag trycker på den första här så har jag möjlighet att ändra hastigheten. Tyvärr är det så i just denna versionen av appen att drar man ner hastigheten så får man ett väldigt burkigt ljud. Däremot fungerar det bra att öka hastigheten. Nästa knapp är ju man får en översikt här hur man kan navigera i boken. Det här är ju ett alternativ istället för att gå via pilarna och så vidare. Att man kan hoppa till kapitel eller sidor. Den tredje knappen här är ju att man kan sätta ett bokmärke. Precis som ni kommer ihåg i Voice Dream Reader så kan man också sätta i själva Daisy-boken här. Och den fjärde knappen, där har jag då möjlighet att söka i texten. Förutsatt då naturligtvis om det är en talbok med text och ljud. Som jag nämnde tidigare så finns då det här kugghjulet med här också. Och här kan jag då gå in i inställningar. Och här kan jag då justera utseendet i hur boken presenteras. Bland annat så kan jag gå in och ändra bakgrundsfärgen. Då kan jag ju välja grön istället här. Tillbaka till inställningar igen. Här kan man laborera väldigt mycket med utseendet, men det kan vara lite lätt att tappa bort sig också om man ändrar för mycket. Jag kan välja också att bilder i en talbok med text ska presenteras också. Det finns också ett alternativ som heter att använda klickbara zoner. Och om jag använder mig av det. Finns då inte de här verktygsknapparna här nere. Utan som ni ser så är det pil upp, pil ner, höger, vänster istället. Och klickar jag här i mitten på detta så startar jag talboken. Och det här alternativet kan ju vara bra för äldre, synskadade och andra. Just det här att man inte behöver kunna pricka rätt på de här små knapparna utan man klickar bara i bilden. Vi går tillbaka till inställningar igen. Längst ner finns en flik som heter allmänt också. Den här är ju inte så aktuell just i den här versionen, för här är det mycket med inloggningsuppgifter och så vidare. Men tittar vi längst ner så finns någonting som heter automatisk avstängning. Den kan vara lite bra. Det är ju välkänt att man kan somna ifrån en talbok och svårt att veta var man var när man somnade. Men då kan man ställa in när spelaren ska stänga av. Vi backar oss tillbaka till bokhyllan. Det finns ju olika typer av talböcker med text och ljud. Och det finns en typ av specialinläsningar. Det är alltså en talbok med ljudillustrationer. Främst riktad till förskolebarn, särskola och så vidare. Jag tänkte vi skulle ta och titta lite på en sådan. Den heter Hos doktorn. Sitt alldeles stilla. Här är det.
tillbaka till bokhyllan så finns det då det här alternativet att bort ljud i en talbok. Och det ser ju ut så här då, att man har alltså inte bokens text utan man har enbart kapitlen och sidorna som man kan navigera på. Tillbaka till bokhyllan igen. Om jag nu vill ta bort en bok så klickar jag på ändra och markerar den boken jag vill ta bort och sedan klicka på pilen bredvid där. Och väljer att ta bort den. Och det är ju viktigt att tänka på att plattan har ju en viss begränsad kapacitet så att man rensar med jämna mellanrum. Som sagt, det här var version 2 av Legimus-appen. Version 3, där man alltså inte behöver gå via webbläsaren utan man söker böckerna och laddar ner böckerna inuti appen. Den beräknas komma i slutet på detta året eller i början på nästa.